9. Efter tävlingarna så kommer vi att avrida 7 stycken Tony Garoff-lopp med start cirka 16.10. Vi har lite programinformation att dela med oss av. Lopp 1, inga ändringar. Lopp 2, inga ändringar. Det här är lopp 3. I lopp 4, där styrker nummer 12 är i köpstryck. Nummer 4, Shabash, kommer att gå med vidrör och vidmöss. Nummer 4, vidrör och vidmöss. Vidrör, vit och vidrör, mössa. Och nummer 12 är stryka. Inga ändringar i lopp 5. I lopp 6 stryker vi nummer 2, Philadelphia. Lopp 6 stryker nummer 2. I lopp 7, där har vi Rita Beach på nummer 12, Lady Stromboli till Oliver Wilson. Vi väntar på mössa på nummer 10, Peugeot. I lopp 7 väntar vi på mössa på nummer 10 och nummer 12 rids av Oliver. Thank you.
gamla lappen. Två i mål blev det med två Rattauer, Jakob Jansen och Thelen med tre Haverline, Kjell Karlsson. Innan oss 3,86, platserna 1,62, 1,94, 2,97. Mina ramps 3,86, platserna 1,62, It's starting now.
Yeah.
och ägare Henrik Engblom, uppfödare Stallan Vada. Jag vill passa på att tacka alla som kom idag. Kandidaten Johan Mattsson.